42-17 eller 42-13. I figuren är lika stora sidor och vinklar markerade. Bestäm vinkel x. Det betyder den och den är lika stor sidor. Och då den och den är lika också. Så det här är också x. De är lika stora, så det här är också x. Så. Mm. Då kan vi titta på den här istället då. Den här. Jag kallar den här för A. Så har jag A plus B. Vadå B? Plus X är lika med 180 grader. Så har jag A är därmed 2X är lika med 180 grader. Så minus 2X där. Minus 2X. Så har jag A är lika med 180 grader minus 2x. Så den här vinkeln, jag skriver här nu då. Skriver A där inne istället. Men jag skriver här 180 grader minus 2x. Det vill säga, den här är 2x. Därför att den plus 2x plus 180 grader minus 2x är 180. Den här tillsammans är 180. Så det här måste vara 2x också. Därför de är lika. Nu kan jag skriva min triangel. Den här är min. Den här. Och den här. Så då har jag x är därmed 2x är därmed 2x. Är lika med 180 grader. Så har vi där. X här. Och det här är 2x. Och sen har vi 2x där. Så har vi 5x. Är lika med 180 grader. Nu är där med 5. Nu är där med 5. Så har vi x är lika med 3. Och så har vi 36 grader. 36 grader.